Hallå, hallå och välkomna hit ska ni vara denna 20 december. Nu är den nära, hörni. Och här i Groteskostugan så tisslas och tasslas och smusslas det för fullt. Och vilket klipp passar bättre då än det här? Fattar du vad du har gjort? Fattar du vad du har gjort? Det där var hemliga dokument! Tack! Då har vi den där. In the spring of 1992, production began on what would soon become one of the true masterpieces of modern cinema. Och börja! Fattar du vad jag gjort? Redan hösten 85 så fick jag rättigheterna till Otto Titelmans självbiografiska roman Hemliga dokument. Och boken som sådan är svårfilmad, men jag tänkte, får jag med Uffe Ernman på manus så ska vi nog få det att svänga. Det här första intrycket jag fick var ju att det här är en berättelse som lämpar sig för många oväntade vändningar. Va? Och jag hade först tänkt avsluta alltihopa mitt i med att det kom in en stor dinosaurie och bara värsta käften och sådär. Tyrannosaurus rex. Fan är det där, en dinosaurie! Och bara, spring för livet! Men sen läste jag boken och då förstod jag ju att grundkärnan i den här plotten, det är ju relationen mellan man ett och man, vad heter han, två. De har jag klippt sönder. With a script in development, the producers faced another tough decision. The choice of director. The job went to acclaimed Swedish director Jan Benonberg. Jan One Take Bananberg. Tack! Han är effektiv. Tack! Skulle du kunna ta den där en gång till, men med mera... Nej, det var bra. Han är pålitlig. Ser det bra ut, eller? Ja, bilden av det. Framförallt så är han billig. Ja, det är inte mitt ansvar kanske, men jag tror inte vi fick någon ljud på den här tagningen. Ja, men det är schysst. Vi kör stumt istället. Det blir bättre. Det är bra det här. Det är jättebra. Ja, lite tempo nu hörni. Vi går på tagning. Men skådespelarna är inte här, va? Nej, det gör ingenting. Tystnad, tagning och börja. While no stranger to the great art of making movies, Jan Benonberg was about to face the greatest challenge of his career. När vi kom till slutscenen så var det ingen som riktigt visste vad det var han hade klippt sönder för någonting. Så jag kommer ihåg att vi fick experimentera där och känna oss fram lite grann. Pröva många olika varianter på plats. Fattar du vad du har gjort? Det där var hemliga papper! Funkar inte riktigt. Det är ingen papper liksom. Hitta på något bara. Fattar du vad du har gjort? Det där var en viktig sak! Det måste vara något papper. Ett dokument, typ. Fattar du vad du har gjort? Det där var hemliga dokument! Ja, dokument är bra. Men de är inte hemliga. Fattar du vad du har gjort? Det där var offentliga dokument! Ja, ta bort offentliga. Det där var dokument! Men till slut så bestämde jag mig för att köra på hemliga dokument. Eftersom filmen hette Hemliga dokument. Vad var det? Hemliga dokument? Ja. Fattar du vad jag gjort? Det där var hemliga dokument! Och resten är en filmhistoria. Ja, det där var hemliga dokument. Önskat utav Niklas Lohman. Och nu har det blivit dags att öppna lucka nummer 20. Var hittar vi den? Jo, där vid Henrik Dorsins utsträckta hand. Vi öppnar och vad ser vi där? En våldtäktsman. Ja, Julian Assange alltså. Nu vet vi ju faktiskt inte om han är våldtäktsman eller om han bara är utsatt för en internationell konspiration eftersom han vågat sätta sig upp mot det militärindustriella komplexet i USA. God jul! Det är jul i universum, det delas ut paket, men till snälla barn...